Artisterna som väljs in i Swedish Hall of Fame är inga dunungar precis. Nej, det måste vara minst 20 år sedan artisten eller musikskaparen debuterade på skiva. Och det var det med råge för Europe som slog igenom på 1980-talet och som gladdes över utmärkelsen idag. Ja, det är nära. Det är 5 killar från Väsby och Märsta som får vara med i de här sammanhangen. Det hade vi aldrig drömt om. Det är ungefär som att ha fått kvitto på att vi gjorde rätt val när vi valde att följa vår musikaliska intuition och integritet. Ted och Kenneth Gärdestad hedras postumt för alla fantastiska låtar som de skapade tillsammans. Och även schlagerkompositören Kai Gullmar, det vill säga Gurli Bergström, är nu invald i Music Hall of Fame. Och barnen de fick bara öva skalor dagen lång. För när du vuxit upp och blivit fin. Sångerskan Marie Bergman debuterade som soloartist 1974 när hon lämnat gruppen Family Four. Jag är berörd. Alltså jag går omkring här i de här montrarna och liksom tittar på mig själv och tittar på alla mina kollegor. Och så tänker jag, vad är den gemensamma nämnaren? Jo, att vi älskar att underhålla. Broder Daniel med sångaren Henrik Berggren som frontfigur har numera en plats i Swedish Hall of Fame, liksom sångerskan Doris Svensson som slog igenom på 1960-talet. Jag är så otroligt tacksam över alla låtskrivare och producenter, ja, människor som jag har jobbat med genom åren. Tio har nu en paus i artisteriet, för hemma finns numera en liten 5-månaders flicka. Jag ammar och ammar och ammar och ammar, känns det som.